välkomna! Idag ska vi reagera på en grupp, tror jag, som heter Lov 1. Och låten heter Kill Bill. Officiell musikvideo. Jag vet inte vad det här är för låt eller artist. Nej, det borde du veta. Jag kanske måste nu lyssna med, jag vet inte. Nej. Du vet jag inte. I fall är svensk. Ja. Så vi lyssnar med 1, 2, 3. Vakten är 15 minuter. Ja, det så vi gjorde också i skolan. Gick till framtiden bara. Han är rött. Han har sett förr. Jaha. Med Ben Mitkus. Det finns två rött. Nej, ja, han är första. Ja. Andra är mer orange. Det är som rött. Ja. Jag vet inte vad han heter, vet inte. Vi ses sen. Nej. Alltså inte mot mig, alltså mot tjejerna. Ja, så jag märks också på kameran. Va? Vad fan gör du på? Jag skulle kalla det mer som en musikvideo, eller typ mer som ett, eller musik eller just nu, men mer som ett kort filmklipp av musikvideo. Ja. Om man kommer göra musikvideo emellan. Och det är han också, med Ben Mitkus. Jag tror han hette Mobo. Mhm. Jag säger inte du vet den där. Gruppen vet jag inte. Jag bara förstår personerna. Gruppen vet jag inte vilka. Jag har ingen aning vilka de är. Nej. Fin köke, va? Jaha. Med marmorskiva, tyckte. Marmorskiva? Ja. Marmor. Jaha. Jag tror vi pratade om att de två tjejerna heter så. Nej. Va? Va? Oh, kom hit! Vi kan få ett hem till henne. Så vi tänker att vi dyker upp ändå. Åh, det är lite oväntat. Så gör Marcus också. Nej du! Varje gång i skolan, han gör det varje gång. Nej. Och framförallt i strumpor. Jag vet inte. Får du ställa dig? Du har aldrig gjort sådär. Nej, det skulle vara värsta skämma som är sin för dina föräldrar. Det skulle vara roligt om de någon gång gjorde så, men det skulle vara mycket polisanmälningar. Ja. Faktiskt.
Ja, det måste du och jag och Kille tacka för. Nej, det är inte du. Det är Siemens reklam eller något. Men ja, filmen åker lite för länge. Ska vad fan ska vi göra? Jag vet inte. Tror du kanske uppträder för dem? Ja. Nya Backstreet Boys. Ja. Jag har sett den där glasen, men inte så här så där tjocka. Nej. Så typ få upp så form tjockt och sen få upp där. Ja, jag vet inte vad det är för något. Super! Oh, Fanta Cola och lite sprit kanske. Ja, kvar. Jag tror. Ja, det är. Ja, de är verkligen öl. Efter det här. Då vet jag vad jag och Krilla Tapio ska göra när du och din syster och Niklas är där och sen har en liten familjemiddag. Kom in bara, HELP! Och Max bara, åh nej! Säger Niklas bara, Marcus, vilka umgås du med? Jag vet inte. Jajamän! Titta på mig, Marcus. Jag vet inte vad det är. Nej, men snyggast, jag vet inte. Ja, det här var mest intressanta musikvideo jag har reggat hela mitt liv för bara 50 minuter. Jag vet inte, det. Jag har inte hört en enda låt, tycker jag inte. Nej, jag tror att de gör mer parodin åt det här än musikvideon. Ja. Jag vet inte vad det baserar på det här, jag vet inte vilka med, jag vet inte vad det här baserar på. Jag har ingen aning. Jag tror inte han pratar så på verket, eller hur? Du taggar verket! Jag vet. Du vet vem han är! Jag har bara sett att du... Han är röd. Ja, du har bara sett din knä. Därför ska man inte sträcka sig. Det är vad ni ska lära er barn. Det är att grabbarna är väldigt rött på kinderna, väldigt så här, som att de har gjort någonting. Ja. Jag vet inte vad... Kanske smink? Lite så som... Ingen aning. Eller så gjorde de för mycket så här... Vad var de med sig? Time out. We group, let's go. Ja, let's go, Marcus. Läggs ju samlingen. Okej. Du måste avleda Spur. För hon är typ helt delusional nu. Fan. Ja, det är det. Marcus också, så att han kan jag zooma till dig också. Nej, skoj. Fasiken. Jag gillar att han biter upp sin halsband också. Mm.
Jag undrar var de filmar någonstans, om det är i Stockholm eller om det är... Jag tror det är Stockholm, tror jag. Ja, allting filmar i Stockholm. Ja. Ja, det är, så är jag också, Marcus, även fast jag inte har så mycket ord. Sömnpiller förmodligen, säger vi. Jag har ingen aning. Från honom tyst bara. Nej. Men vad fan? Det är väl någon med? Jag har bara varit fanns i 4 år. Okej, fine med mig. Fine med mig. Det var han kravligare med. Han kraxat med. Jag undrar hur länge det tog för dem att filma allt det här. Jag vet inte, jag tror. För att få det rest bara inte så mycket på skatt. Ja. Abbe! Får du knallera mig eller? Vad menar du? Alltså, vad är det som händer där borta? Det då bara händer. Vad händer? Fuck är det som händer här? Jo, vad fan händer det, Marcus? Jag undrar med. Vad är det som händer? Vad gör de? Va? Vad gör de? Ingen av dem. Ja, där sticker alla. Okej, hej då. Vad är deras hus eller vad? Jag fattar nada. Nej, de blir så irriterade. De blir helt gårdbom. Mm. Så också blir Marcus irriterad varje gång när han inte får ut skiten ordentligt. Är vi då? Då blir det så att han bara... Nej. Jag blir helt mycket! Är vi då? Och varje gång jag hör på telefon... Usch. Och när jag säger skit så menar jag när Marcus sprider skit ifrån sin maskin. Inte just hans där skit alltså. Som inte förstår fel. Ja, du säger att det inte sprider skit heter det. Gödselspridare! Ja, du sprider skit. Varför du säger inte mig på telefon? Ja, jag sprider skit. Ja, jag kan också göra lite robotdans, eller hur? Mm. Börja låta nu. Jaha. Fan. Måste få lite introhistoria, Marcus. Craft. Ja, det är bra verket. Jag vet inte. Ja, det kan man också göra, men vad fan. Är det så att du gör när du går här? Nej, de är absolut inte. Eller är det stopp? Jag ser inte igen det här bara. Jo, det är stopp. Dramatiska... Teater, jag vet inte hur det går där. Ja, det ligger väl i Stockholm, tror jag. Alla teater ligger inte i Stockholm, Marcus, du vet. Nej, men den där tror jag ligger i Stockholm. Tror du, visst jag. Rövin! Ja. Ah, det gör Marcus varje dag också. Det är du för fan! Jag såg det fan på natten när jag skulle knacka. Bara, Marcus! Bara, vad fan! Ah! Ja, säger vi inte. Bra, Marcus. Det är så man ska träna. Om du råkar lyfta upp den för mycket till pungen så bara så gör det jävla ont. Vad fan? Inte du! Puma. Det är en människa, ingen puma. Ja, det är så puma. Nej! Ja, det har vi gjort, Marcus. Nej, du tänker inte sin tanke! Men då har vi gjort det, du vet. Jag har inte masserat sånt som det ser ut som förut. Tekniskt måste man massera, du vet, när man gör sådär. Det är vi gjort. Åh, inte det där! Vi har absolut inte rört varandras bröstvårtor. Nej! Bröstet är lätt att ta bort hårna.
Fasiken, usch. Jaha. Ja, fasiken, den är skön. Det är sånt man säger i biblioteket nu för tiden. Jag vet, jag har inte varit på länge. Jag tror att biblioteket har ju så här 18 plus, det är 18 plus för Wint. Just den där rök. Jag ställer mig och tycker, så är det bara. Och pekar finger också. De är helt nya människor nu, efter den musikvideon. Ja, och i en musikvideo bara så på sig här. Okej, okay, då. Jag har aldrig sett något sånt här liknande. Det kanske har funnits tidigare en sån där lång video, musikvideo i slutet. Sen man berättar en historia i början och sen... Ja, det är inget nytt sånt, men... Nej. Men just i Sverige har jag inte sett något. Nej, inte vad jag vet. Men det kanske har funnits för länge sedan. Borde Marcus göra? Nej, jag vet inte. Ja, men som du är svensk, som många säger i kommentarer, jag är inte svensk. Vad tycker du? Va? Ja. Va? Ja, du. Säg nu, svenska. Jag tyckte det var väldigt rolig berättelse och musikvideo. Att man fick veta innan och sen kommer musikvideon. Så det var väldigt bra, jag tycker, och väldigt roligt för både klass, hur de klätser och sen hur de pratar. Och det var väldigt bra, tycker jag. Så att, du då? Jag tyckte det var intressant så här. Jag förstod inte syftet exakt, men... Det är det är ett humor, det fattar jag. Men det som var poängen med det här, man ska inte förstå, eller? Nej. Det är mer seriöst, och det är kul, gejset. Ja. Någonting vi skulle göra. Jag vet inte. Massa relaterar, usch. På det mycket om så att det är vetehållet, men lite mer extremare, typ. Ja. Så att, ja. Intressant. Tummen upp, bra jobbat! Så att...